Fru talman! För ett antal år sedan, 2002, när statsministern var Moderaternas rättspolitiska talesman fick vi löfte om ett rättsväsen som reagerar på den brottslighet som nu tolereras. Fredrik Reinfeldt talade också om ett drömland för kriminella, flodvågor av kriminella från närliggande länder och om att våra fängelser betraktas som rena pensionaten. Vad har egentligen hänt sedan dess, och i synnerhet vad har hänt sedan statsministern blev just statsminister? Förra mandatperioden präglades av en häpnadsväckande passivitet. Regeringen gör idag stort nummer av att man har skärpt straffen, särskilt vid våldsbrott. Men tyvärr så är de här straffskärpningarna så i underkant att det till och med i vissa fall blir direkt löjeväckande. Nästa utredning om påföljder ska presenteras i maj nästa år. Under tiden får grova brottslingar straff som i många fall kan betraktas som rena skämt och som inte minst upplevs som grovt kränkande för brottsoffren och för de laglydiga medborgarna. Jag vill påstå att den här regeringen, trots tidiga löften om ett rättsväsende som reagerar, är helt ur fas med den allmänna rättsuppfattningen. Så kan man i och för sig knappast påstå att den andra sidan är bättre, i synnerhet inte vänstern med sina förslag om halvtidsfrigivning och sänkta straff och liknande, men ändå. Fru talman, det är min övertygelse att för att skydda samhället mot återfallsförbrytare, grova brottslingar, så krävs en rejäl straffskärpning, inte minst genom införandet av verkliga livstidsstraff. Obligatorisk utvisning för utländska medborgare som begår grövre brott i Sverige och ett omedelbart avskaffande av den praxis som idag där domstolarna ger återfalls- och serieförbrytare mängdrabatt på brott. Fru talman, vi är beredda att stödja regeringen för att få till ordentliga straffskärpningar. Frågan är vad regeringen vill. Frågan är också om regeringen är mogen att lägga prestigen åt sidan, inse att man regerar i minoritet och våga ta emot vår utsträckta hand. Tack för det.